Här har vi en som är sprucken som måste tas. Två. Och längre ner där. Tre. Fyra. Nu ska vi se, var var det jag såg dem? Där är en som är sprucken, den måste bort. Två, den där är också sprucken. Tre. Fyra, fem. Längre ner där. Under mina fötter. Vad fan, jag räknade till sju tidigare. Ja, jag hängde ju på ett annat ställe. Och här ligger det ju lösa. Här har de ju lösa bitar. Det här hörnet är ju helt löst. Sätta tillbaks. Men, ja, men de kan ju inte ligga kvar här uppe. Ja, har du gjort det? Jo, men jag menar, om det... Om någonting släpper så kommer ju de här. Det blir mycket. Jag tror jag tar med mig de där stenarna. För när jag börjar köra så kommer det vibrera här. Ja, alltså jag kommer inte. Vad säger du? Jag kommer inte åt där borta. Nej. Och du ser du brädan du har, fönsterbrädan där. Hur fan ska du bygga upp det där? Här? Ja. Där menar du? Ja. Du måste ju bygga och pressa upp den plåten där. Ja. Här kunde jag ju sätta mycket enklare eftersom den hängde ju bara lite grann. Jag kunde ju bara kila upp den på insidan. Där måste ju, det ser ju hela raden. Jag ser ju härifrån hur raden hänger. För du ser, här är det löst också. Här är en lös. Och så börjar jag rota här. Då kommer ju... Det är det som är grejen, att när man börjar och så... släpper det mer och mer. Ja, jag tänkte ja. om man bara kan börja och få i mur, alltså om man kan köra runt bara den, då blir det inte sådana vibrationer. Vi vet inte vilka som, den där är lös också, den där är lös, de är lösa allihop. Den här hörnan är lös. Den där är lös. Det är löst under också. Vi kan liksom inte lagra mer sten här uppe nu. För ifall någonting släpper, det kommer ju komma, hela väggen kommer ju över oss. Hur ser det ut på den där hörnan? Det är inga spräckta. Nej, här tror jag. För den här sidan har jag varit, så jag tror jag att jag har... Så den var helt lös. Jag bara knackade lite grann så här. Den där hade ju släppt. Så. Se. Nu kommer det. Allt är löst. Det hänger bara på en sträng där. Va? Jag vet inte vad vi... Nej, inte jag heller. För nu känner jag här, den här hörnan är också lös här. Den ligger bara här. Vi måste börja mura upp nerifrån, för de här måste ju bort, för de är ju spräckta.
Men vi måste mura upp, för vi har ett, du ser vilket tomrum det är här. Ja, jo. Ja, och en sten hängde ju bara i luften här. Jag tog bara och knackade lite grann så släppte den. Den hade vi ju kunnat få i skallen när vi var där nere. Så vi måste få någon stabilitet på den här väggen.